taverna quando sumus. Och nu ska vi se. Nu ska vi se, vi ska ha tårar, sjöjungfrutårar. Sjöjungfrutårar. Är perfekt, man ska frammana guld. Så. Oh, nu ska vi se. Nu ska vi. Jag ska ha frun. Varför ska vi ha stormfrun till? Det är ju piratbande. Nej, men det måste stå fel, va? Ja, den där. Ja, nej, vi ska väl ha det där kanske. Ja! Det ska vi ha, det där. Ja, okej, vi köper den där. Vi köper den där. Guld och guld och synd i hullu. Guldus mundus. Guldesmundus! Guldesmundus! Men, bubba! Kapten, ska det vara så där? Nej! Krakenolja! Vad sa du hade i? Krakenolja! Krakenolja!